nya börsrekord låter vänta på sig. Skilda åsikter kring om konflikten letat sig in i ekonomin redan nu. Noterar i alla fall att ökningstakten i producentpriser är rekordhög. Välkomna till Börslunch. Tisdag 26 maj, sura börser som sagt efter ännu en omgång i torktumlaren när det gäller krigs- och fredsförhoppningar. Vi har också ett litet krig här i studion, en chefsekonomernas kamp mellan Mattias Persson på Swedbank och Kristina Nyman på Handelsbanken. Råder dock ganska stor samsyn. Vi har en joker i leken till er sen. Vad ska vi säga om den här senaste omgången av fredshopp som blev till besvikelse igen? Ja, men jag tänkte igår morse, det är ju jättekul sådär. Det låter ju som att jag raljerar kring det här, men det är svårt nästan att inte göra det när det går så mycket fram och tillbaka hela tiden. Och, positiv anda på morgonen, men det är ju absolut ingenting man vågar tro att det ska hålla dygnet ut. Ja. Oljepriset tillbaka runt 100 efter att ha varit ner ganska kraftigt igår. Marknaden orkar ju ändå röra på sig för varje nytt utspel. Ja, det är förvånande. Men runt 100, ja, men det känns väl rimligt. Osäkerheten är hög fortsatt. Jag är väl ändå inte superorolig att det här ska eskalera fullständigt. Men man vet ju aldrig. Nej. Gör det, då kan man ju säga att det kan ju inte fortsätta som det gör nu. Då kommer vi, tror jag, få mycket högre oljepriser än vad vi ser nu. Om det verkligen inte kommer till någon förbättring överhuvudtaget. Men så länge det finns ett hopp om att det ska bli någon förbättring, då kan det hålla sig här. Men vi har ju sagt så i 2 månader. Ja, men än så länge har man klarat mycket med lager och har flyttat på saker absolut. Och sådär. Men förr eller senare så passerar det någon form av gräns där. Ja, det går ju också. Va? Alltså, det går ju några få skepp. Va? De täcker bara inte igen det. Men samtidigt, det finns ju mardrömsscenarier där ute som man kan läsa om. Att oljepriset ska upp till $300. Det tror jag är hittepå. Det är klart att oljepriset kommer gå upp om det här eskalerar och spårar ur. Och det kommer ha mycket större effekt än vad vi ser. Men de prognoser, de ekonomiska vyer som vi ska prata om här idag, gäller de om oljepriset ligger kvar på 100 hela året? För mig gör det inte det, nej. Och jag tror att det är ganska svårt att hålla oljepriset på 100 hela året. För att någonstans så ligger det nog i det här priset, som jag sa, någon förväntan om att det ändå ska börja falla tillbaka. På att man kan börja öppna upp det. Och det är det som ändå håller nere priset lite grann. Så det är lite grann varje vecka utan nyheter är dåliga nyheter. Och det har vi ju sett vissa dagar att priserna har stigit ganska mycket när man börjar se att det finns ingen lösning överhuvudtaget då. Nej, men det är klart att ligger det på 100 eller här omkring och högre kanske, så är det klart att effekterna blir större. Ju längre tid, det är tråkigt devis att säga, va? Ju längre tid det pågår desto större effekter. Men det är ju tyvärr så. Så att det är svårt att säga, men högre oljepris än vad terminerna indikerar, ja, men det indikerar också större effekt på ekonomierna. Men för jag tänker, vi fick ju producentprisindex för Sverige idag som ju ändå pekar ganska brant uppåt. Så jag tänker ändå att det här, att vi nu ser en effekt i svensk ekonomi. Ja, men man kan ju säga att den första effekten är ju via bränslepriser och de transport, och där går det ju direkt. Och för varje dag som de ligger höga så fortsätter ju det. Så att, och det är det som tricklar igenom i princip i producentpriser i alla de index man ser då, att det är väldigt mycket energi. Så sen kommer det in på kem och annat också där det börjar synas, absolut. Ja, men så rensar den här grafen för energi, så är du nere på, då är ökningstakten 1,4%. Så energi driver helt. Och det är klart, det är som Kristina säger. Det har direkt effekt. Men underskattar vi inflationsrisken? För jag tänker att rensat för energi, men energi är ju en del i allt. Men jag tror om man tittar på inflationen i Sverige, om vi börjar med Sverige då, så har vi Europas lägsta inflation. Så utgångsläget för svensk inflation för Riksbanken är mycket, mycket bättre vid detta läge än vad vi haft tidigare. Så det är klart att det kommer att ha effekter, men samtidigt har vi ju åtgärder från regeringen nästan var och varannan dag som gör det motsatta. Trycker ner inflationen tillfälligt i alla fall. Och det är väl det oljepriset också gör, va? Och energipriser förhoppningsvis tillfälligt. Men ingen av oss vet hur länge.
Nej, men jag tänker att man kan, om man underskattar eller överskattar, jag vet inte, det blir ju väldigt avgörande vad som händer i Hormuzsundet. Och, får man som oljeterminsmarknaden indikerar då, får man ju med fallande oljepriser här under andra halvåret och ner, då får man ju anta att det bygger också på att vi börjar få transporter, att det är det som liksom har hänt. Och då kommer vi kommer få fortsatta indirekta kostnadsökningar som sprider sig i systemet. Men samtidigt så börjar ju då de här direkta effekterna på bränslepriserna som ju reagerar lika snabbt ner som upp motverkar det där då. Så att, och eftersom vi, som du var inne på Mattias, har så låg inflation i början då, så kan det här innebära att liksom, det behöver inte bli någon inflationsbrasa. Men det är klart att skulle det liksom ligga högre hela vägen och vi får bara utbrottsproblem på allt möjligt, då kommer det att sprida sig till livsmedel, till jordbruk, till kem, till kläder, till hela vägen. Liksom. Nej, för vi såg ju en graf från Handelsbanken som ändå indikerar att i ett worst case scenario så kan vi ändå ligga på oljepriser på runt $130. Ja, och det är en ganska stor skillnad. Ja, och det var inte ett worst case, utan det var ett scenario där man liksom inte når någon lösning här och inte kan öppna upp under hösten, utan det tar längre tid. Men det är fortfarande inte att det är stängt, utan det är fortfarande att det kommer någonting lite början på öppning till hösten. Men då ser vi att man kan få en betydligt högre och att man får mycket större störningar i alla system, vilket driver upp liksom, kostnader på ett annat sätt. Så att då har vi ett riktigt stagflationsscenario, och i det scenariot så tänker vi att även Riksbanken skulle reagera med räntehöjningar så småningom. Vi räknade på 140. Snarlikt vad ni gör och lämnar också i det att det är klart att då blir inflationen högre och effekterna på svensk ekonomi mycket kraftigare. Och precis som du säger, Riksbanken måste höja det läget. Men alltså jag tycker ändå, i alla de här, för mig är liksom mycket relativt mellan ekonomier. Därför att det relativa performance mellan länder påverkar räntor och valutor. Även i ett sånt scenario så står sig ändå trots allt, liksom, även om det blir dåligt, svensk ekonomi mycket, mycket bättre än till exempel euroområdet eller andra delar av den globala ekonomin. Och det tror jag liksom är viktigt att komma ihåg. Svensk ekonomi är i utgångsläget mycket mer motståndskraftigt än många andra ekonomier. Absolut. Jag lovar dig en battle, kombatanten i fråga heter Carl Eckerdal. Han är chefsekonom på lite olika ställen i KEM bland annat, som representerar kemiindustrierna som drabbas tidigt av inflation. Så här sa han i EFN Råvaror igår. Bankekonomer har ju inte riktigt den insynen i stora viktiga industrigrenar som jag har. Jag möter ju företag och kött och blod som redan nu har möter extremt stora kostnadsökningar på enskilda delar som transporter, som inköp av emballage, plastgranulat eller vad det nu kan handla om. Och jag vet ju av historien att det här är ofta början inom produktionsledet på någonting större. Och i slutändan kan vi inte klara det här reptricket utan att konsumentpriserna också så småningom tar fart igen. Det är ett intressant resonemang får vi säga. Det är väl en rimlig oro. Roligt att han ger sig på chefsekonomer på bank också. Du får dra första försvarslansen. Ja, nej men om jag ska dra en försvarslans så träffar ju vi också ganska mycket företag faktiskt. Och det är inte så att jag inte hör liksom samma, att man får prisannonseringar från Asien och sådär. Men när jag tänker på hela ledet och jag måste återigen, det blir liksom jättetråkigt att upprepa, men den här synen av att ändå se framför mig att det kan bli en öppning liksom i Hormuz, så att det börjar mattas av, så kan jag ändå se att det finns motverkande effekter. För vi har en svag ekonomi, det har varit jättesvårt att föra vidare kostnadsökningar också. Och jag ser ju inte för Sveriges del någon lön- och prisspiral överhuvudtaget. En viktig skillnad från 2022 kan jag väl tillfoga också. Nej, men de här företagen som Carl företräder, klart, de finansierar sig någonstans och antagligen är det din bank eller kanske min bank. Vi träffar ju också de företagen precis som du sa. Vi hör ju samma saker. Va? Men inflationen är mycket, mycket bredare än så. Och det tycker jag är liksom en fördel med att vara bankekonom. Vi träffar ju otroligt mycket kunder. Vi är ju ute hela tiden och träffar företag, träffar private banking, allt brett och får de impulserna. Om jag jämför när vi båda var ju på Riksbanken för länge sedan nu. Det är en otrolig fördel vi har. Och så gäller det såklart att föra in det i prognoser och så. Det är klart att jag kan känna en oro. Vi pratade om producentpriser tidigare. Och det är liksom, producentpriser stiger överallt. Mycket energidrivet. Men jag är då liksom, man ska vara ödmjuk. Man kan missa någonting. Men utgångsläget är otroligt bra ur ett svenskt perspektiv.
Alltså nästan för bra för att vara sant. Oj. Famous last words. Precis. Utgångsläget sa jag. Utgångsläget sa Men det. jag undrar ändå, för nu inflationen är jättelåg i Sverige. Vi ligger liksom bäst till. Sen så kommer ju då uppgifter om att regeringen idag ska annonsera en halvering av priset för månadskort för då kollektivtrafik i hela landet. Det här skulle ju då ge en effekt på KPIF på ungefär 0,2 till 0,3 procentenheter i juli. Då tänker jag att det här snarare är ett populistiskt förslag. Men jag håller inte med om det. Det här är vad liksom, Internationella valutafonden, också EEA, har precis sagt. Vad ska man göra i det här läget? Ja, men man ska främja efterfrågan på andra sätt och transportera sig. Och det är precis för detta. Jag såg en sammanställning som EEA hade gjort, om det var förra veckan eller denna veckan. Hur många länder i Europa har faktiskt gjort det man borde? Försöka minska efterfrågan på drivmedel. Och det var väl i stort sett Litauen som hade sänkt priset på tågresor. Här gör då svenska regeringen precis det de här organisationerna efterfrågar. Så att jag tycker det finns säkert populism för valet det här. Och sen så inflationseffekten så som vi har räknat, den gäller ju då från juli till december. Och då är effekten i linje med 0,3. Så den sänker inflationen i Sverige. Det är mycket bättre åtgärd än sänkta bränsleskatter. Absolut. 1:15 får vi veta. 1:15 får vi veta. Vill man inte åka subventionerad kollektivtrafik så rekommenderar jag Ferrari som släppte en ny elmodell under natten. Blivit till någon slags driftskucku på sociala medier. Ferrari-aktien backade 7% när vi gick in i den här studion på grund av det här. Jag tror vi har en bild i alla fall på bilen i fråga. Vi brukar inte kommentera bilmodeller så mycket med våra makroekonomer, men här är en kritik att det ser ut som en vanlig elbil vilken som helst fast den kostar 600 000 euro eller vad det var. Reflektion? Nej. Alltså jag såg en bild också bakifrån, jag vet inte om jag har det. Men då såg den ut som en Ferrari i alla fall. Nu vet jag inte, jag vet inte. Designen var väl från Apple. Ja, mycket skämt om att den ser ut som en mus, att man vänder den upp och ner och stoppar i sladden för att ladda den. Det som har någon slags makroekonomisk koppling här är ju att Ferrari faktiskt är Europas största biltillverkare sett till börsvärde. Och det säger väl någonting om hur tysk basindustri mår i den här delen av konjunkturen. Ja, men man har ju fortsatt tufft och inte minst då transportindustrin men även kemindustrin alltså, som ju också påverkas av det som händer då. Man kanske kan ändå säga att relativt Kina just nu, det är nog ganska kortsiktigt, så kanske Kina har lite tuffare med energi och insatsvarukostnader när vi pratar om den typen av uppgångar än vad europeisk industri har just här och nu. Men sammantaget så är det ju tufft. Sen är det försvarsindustrin som ju där orderböckerna ser bra ut sådär, men transport och kem, tufft. Nej, men jag tycker Tyskland så här långt, där bilindustrin inkluderat, har ju tyvärr överraskat på nedsidan. Man får inte ut pengarna, det blir inte den kraften som man hade väntat sig. Så att bilindustrin i Tyskland har otroligt tufft. Och inte hjälper det med en olje- och energikris, antar jag. Nej, svårt att säga det. Lite tufft för Stockholmsbörsen idag också, ner ungefär 1%. Nykomlingen Octave stiger däremot 2,5%, det efter en köprekommendation från Danske Bank. Men ska vi säga mamman Hexagon ner 3,5%, det efter att Handelsbanken sänkte rekommendationen till behåll. Bassupport backar på sin kapitalmarknadsdag och så noterar vi att SSAB återupptar sitt stålverksbygge i Luleå. Omfattande mätningar därefter sjukdomssymptom har inte visat på några halter över gällande gränsvärden. Det här samlade bedömningen är då att symptomen främst har orsakats av exponering för fina dammpartiklar och låg luftfuktighet och säsongsvirus. Aktien där är upp 1%. 1% tycker jag låter lite tråkigt. Vi har gjort en bild på mycket roligare aktier istället. De som går upp 100% om dagen och liknande. Vi har pratat en del om Sivers Semiconductors. Vi gjorde en liten bild på något som heter APR och något som heter SHT och något som heter Actionair och Anoto versus Obducat. Det här är några riktiga rökare. Jag bara vill visa upp dem. Jag har ingen egentlig spaning. Och nu blir det en krystad övergång, men någonstans, vi lever i en AI- och spekulationshås på delar av marknaden i alla fall. Så kan vi prata om hur den riktiga ekonomin går och mår. I Korea har man börjat prata om att dela med sig av AI
intäkterna på något sätt. Man har pratat om en strejk som inte blev av på Samsung Electronics. Jag vill inte förlora mig för länge i en lång filosofisk diskussion, men kommer det här att bli liksom en ekonomisk filosofisk fråga att ta upp under resten av året? En fråga att ta upp, absolut, inte bara detta år utan även fram, liksom, tänker att de här intäkterna som kommer från AI, jag menar, först är det liksom, går det till entreprenörer eller till stora techbolag, superstars och allting. Men ska hela samhället ta del av vinsterna och produktivitetsvinsterna som man ju hoppas och tror att det här ska generera vid själva användningen, då måste man ju få sätt att få ut en del av vinsterna i samhället. Så att det kan vara positivt med en inkomstfördelning, men blir det för stor då blir det negativt. Men jag tror bara vi har sett början. Den här diskussionen tror jag kommer intensifieras framöver när vi ser AI allt tydligare träda in och få en större effekt. Så att, jag tror absolut det blir en viktig fråga framöver. Finns det något rätt svar hur man ska göra? Nej, men jag tror man behöver göra det på något sätt, hitta en för det. Annars så tror man får andra problem. Från problem till problem då. Fastigheter är ju en evig krishärd. Om AI är en evig glädjekälla så är fastigheter på något sätt en evig ökenvandring. Nej, men nu pratar du bara om aktiemarknaden då. För där är man ju väldigt skeptisk till fastigheter. Du kan ju jag tänker du kan titta om du tittar på kreditmarknaden så är det snarare ganska hett. Man är villig att låna ut, man får tillgång till kapital överallt. Så där. Sen är det ju liksom absolut det är inga direkta värdeökningar och sådär. Så det är ju en långsam växande sektor nu. Och räntor är ju någonting som påverkar sektorn såklart mycket där. Vi har sett lite försiktiga tendenser kanske till lite bättre nettouthyrning och så, men även där hänger det ju väldigt mycket på vad som händer med räntorna. Nej, men jag håller med. Jag tycker liksom den sektorn, så som jag ser det, har ju ett mycket bättre utgångsläge finansiellt och hur man har förberett sig med finansiering och så. Sen kan jag tycka generellt, du nämnde kreditspreadar och det gäller liksom hela globalt men även i Sverige. Kreditspreadar är för tajt i den här miljön. Och det gäller i USA, det gäller i Europa, det gäller i Sverige. Det är otroligt tajta spreadar mot det vad vi har nu liksom. Krig, oro, osäkerhet. Men det är ingen oro på kreditmarknaden. Och vad beror det på då? Ja, det är en bra fråga. Jag gissar, men man får gissa då. Men jag tänker att det kanske har lite med samma sak här som vi när vi gör våra bedömningar. Att om oljepriset faller tillbaka återigen, då blir det här lite mer av en temporär sak där centralbankerna är lite avvaktande. Även om de höjer lite grann så är liksom inte det hela världen och så. Och sen så finns det ju väldigt mycket kapital som behöver omallokeras liksom, från de här jättekraftiga vinstökningarna och aktieuppgångarna. Liksom, så måste ju det ta fart någonstans. Och då försvinner det just nu in i kreditobligationsfonder och så vidare. Någonstans ska det placeras. Liksom. Så fastighetsaktier skulle kunna drabbas av utflöden ur småbolagsfonder som vi har snackat om jättemycket här. Och inflöden i kreditfonder skulle kunna göra. Ja, absolut. Det är inte bara skulder, det är så det ser ut. Ja. Då är det ju en felprissättning på båda marknaderna, rimligtvis. Eller en omallokering i portföljerna givet hur andra delar av aktiemarknaden går, kan man tänka också. Alltså drivet av AI och så vidare. Att du behöver liksom omallokera till lite mer räntepapper helt enkelt. Men om det är fel eller inte. Ja. Så det här, jag vet inte om ni kommer ihåg så när inflationschocken kom, liksom, att svensk fastighetsmarknad var en kanariefågel. Liksom. Så är det ju inte riktigt. Va? Visst, det finns utmaningar mer operativt, vakanser, intäkter och så, men inte alls på samma sätt. Men jag tänker ändå att om man tittar på vakansgraderna så är de ju ganska liksom, höga. Och vi ser Atrium Ljungberg tog liksom det största hyreskontraktet typ i svensk historia igår. Jag tänker ändå att i enskilda bolag så finns det ju jätteproblem fortfarande. Ja, och jag skulle säga att de flesta stora bolagen inte har jätteproblem men de kan det kan finnas enskilda fastigheter som kan behöva nedskrivningar och så vidare, men det behöver inte vara hela portföljen, det beror på spridningen där också. Så det kan absolut vara så att vissa fastigheter kommer behöva skrivas ner och så, men det är inte så att vi kan se när man tittar, eller mina kollegor som jobbar med de här områdena då, att de ser någon egentligen fara på liksom något bolagsperspektiv. Och sen är det ju andra sektorer som jag kunde känna en oro tidigare. Logistik, inte alls på samma sätt nu som kanske tidigare. Och industrifastigheter. Så att jag tycker liksom betydligt bättre än vad det gjorde för några år sedan. Men så vart känner ni er oroliga och vart känner ni er trygga?
Nej, men jag tror att vi har inte pratat demografi, vi var inne på AI. Allt det här kommer att ha effekter kanske framförallt då på kontorsfastigheter. Och där är ju hyresgästerna, man är ju mer känslig vad man vill ha, modernt, citynära. Så det är klart att det kan påverka regioner eller delar liksom, i större utsträckning än hela marknaden. Men vi började fastighetssnacket med att konstatera att det finns en misstro mot fastighetsaktier på börsen. Kommer det att ändras? Finns det fog att hoppas på en normalisering? Eller att... Ja, men mina kollegor då på aktieanalytikersidan då ser ju ändå liksom potential. Man tycker inte riktigt att den här rabatterna som nu finns, att de matchar liksom vad värdet är då. Men vi behöver ha en minskad ränteoro och kanske en liten ökad trygghet i att det kommer en konjunkturökning eller en förbättring, för då får du en liten förbättring på arbetsmarknaden, så kommer det att stabiliseras de här vakans och sen så borde det finnas potential. I våra prognoser, för jag gissar att ni har samma prognoser, så kommer arbetsmarknaden att förbättras. Och det borde då också innebära förbättring för fastighetsbolagen. Sen är det lite med de här kapitalflödena, spelar ju också roll. Så heja fastighetsaktier men inte riktigt än, och vi behöver checka av några boxar till. Jag tror att min kollega brukar säga lite precis som jag säger. Jag blev lite bränd på den här återhämtningen. Som nu kommer den och sen så, ja men den kommer snart. Den tog bara en liten paus. Lite liksom att man har ju blivit bränd många gånger, men man behöver ju inte ge upp för det. Men jag vet några som pratade om kosläpp. Och det var inte du och jag, det var Riksbanken. Så det här, ja. Ett kosläpp som aldrig kommer. Aldrig kom. Men snart så. Och när det kommer så livesänder vi det förstås här i EFN Börslunch 11:45 varje vardag i din app eller på efn.se. Tack för oss. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.